Hon har varit stora stjärnan i Danmark sönas viknar och det är en forskning att blöv någon och stora sövarna internet någon. Det var störst drama i X-Factor till Anna Nygård och just skulle vara sänd hem och nu har hon kommit alla vägen hem till Färja. Och Lendfjärn låter sig igen och hon kommer på en läs här och från. Tack så väl mot henne Anna Nygård. Välkommen Anna. Hur har du det där? Jag hade faktiskt överraskande gott. Du sov gott något där, Så jag är glad ut. Du ser också glad ut faktiskt. Ja, du sov gott något? Ordentligt gott, ja. Jag kör så näck, men jag sov gott. Kan jag också om Arne såna här? Jag får ut och hugga mig samman vid hinnon som är vid X-Factor. För jag lyckas som bara att glömma allt det negativa till att alltså jag hade inte att min förhöver något negativt. Jag hade att jag lär så otroligt mycket och lär sig fantastisk människa att känna så det har bara varit helt fantastiskt. Så det var liksom det i huxan. Alltså det är egentligen vi att rycka ut ur X-Factor nu till att jag ska se på i till fälten. I det ringaste? Det var det allra ringaste i Jarkosser. Men hur så först vänner till Nigerian sted utan allt det X-Factor och alla fälten som du brukar snacka då i samma vi? Det är ju helt livet än. Jag långt nu fortsätter en ska in och switcha showen. Och så vant jag snir vi omkring en slag i finalen. Så jag släpper ju passionen. Ja, det är väl långt. Det är väl långt. Du tog färgerna från Orsens sångrot här i färgen till X-Factor live-sändningarna. Och hur har du upplevt det? Det är ju inte så rävliga kött. Alltså, det är otroligt så mycket man kan lära. Alltså, kvället det är inte nu 4-5 månader sedan jag för audition. Och till stand här där. Det blir nummer 5. Det är helt otroligt. Man kan inte försätta sig hur man kan lära på sådana månader. Alltså. På så få månader faktiskt. Mm. Domarna börjar i Arne Leisendisna, alltså då spurnar till vi om du klarar att utveckla den om du brötte stilen eller kvarsta så in och du vant att komma så långt. Nummer 5 till er, nog så väl slopp. Men alltså som sagt, jag hade ju inte öle väl. Jag hade inte att på några tidpunkt har finns något negativt att veta från domarna i bröver. Det har bara varit positivt så jag har angått vanta att komma så långt. Jag har angått vanta att komma till live-showen. Jag har inte nästan inte vanta att komma vidare från första audition. Man tar ett fet agenten, lärare och så kommer resten. Remi, han är väl välgörande där. Man var stann med så sände urkappen sin Jorskvalden. Gå se och tycker samstarv är det. Helt fantastiskt. Han är ett av de fittaste människorna jag känner. Och det var väldigt viktigt för mig att fortälja hon att jag inte på några måter gav hon skyld för några. Alltså, en skulle ut och det var en av åkken på hon. Men vad är det hjälpte vi? Kan han görs för det? Han har hjälpt mig att definiera mig som artist. Och det var något jag bruk för att jag kom in till alla auditions. Det var simpelthen att jag skulle till gamla och in i några nutjon definiera mig som artist. Det har gått passa att alltså domaren har ju sagt att det är Charlotte Nsuja kan vi skulle färra, men jag har finns en klar idé om vad vi ska färra och till bara på grund av Remy.